Tjena! Idag ska vi linda grenröret. Så vi gör väl som så att vi sätter igång. Грузится битком клаб. Сегодня я как будто вандал. Я сегодня вас сожарю до дна, чтобы ядовитый флоу вам дал. По голове так по мозгам. Наши бунтари идут на старт. Выжигать тебе лицо поставь. Вы же топите хип-хап состав. Я же в этом как гигант состава. Мне не надо вам дробить сустав. Эй, хочешь как я? Тогда тебе придется напрягать свой гуч. В этом море множество опасных акул. Приготовил самый грязный продукт. Не пытайся брыкаться, я дорогу. Это дерзкий спорт. Я оттачиваю мастерство, чтобы завалить тебе на все 100. Перебег мне смех стихов. Я давно покинул детский дом и веду себя как грязный коп. Гаснет свет, гайфайр в твоем рюкзаке. Колеса на одном языке. Тут все падает фанаты ферит. А по планам подхватить творим гид после нашей туски. Это правда, сущий бардак, все на бандах. Вижу города, слышу бла-бла, никуда. Рыма так как андер-атак. Мой тебе дар, сидорем отличный стартап. Tack, jag skulle passa på att visa en grej också. Som ni ser så är grenröret vitt. Det är gjort med gjutjärn. Gjutjärn brukar inte vara vitt. Så vi har slängt på ett lager med en hitresistent färg. Ungefär som en coating ska det vara. Såg Joel och Andrew från Onrollers. De kastar på sånt här på sin BB-bild nu. Så jag tänkte, fan det där ser ändå fränt ut att man har coating på burk. Så jag köpte en sån rackare och testade. Anledningen till att jag gjorde det mestadels och gjorde det vitt var för att eventuellt se läckage om grenröret spricker i framtiden. Plus att jag tror att finishen kommer bli ganska schysst ner mot länsarna. Där det inte täcks av bandaget. Så jag får väl tacka BJP och Joel Andrew för tipset. Ja, vi fortsätter. Повышенный поиск, снова выделяется, дайте мне звук. Снова вытеряем пока что мой кол. Снова вытеряем ебашим потом. Ебашим потом. Повышенный поиск, снова выделяется, дайте мне звук. Снова вытеряем пока что мой кол. Снова вытеряем ебашим потом. Ебашим потом. Ja, längre så här kommer de fan inte då. Jag har 2 remsor kvar. Då räcker det inte till någon utav piporna. Skulle kunna räcka till kollektorn, men det vill jag dra allra sist. Så vi får helt enkelt nöja oss för idag. Men jag är nöjd hittills. Jag trodde det skulle bli tajt så in i bänken. Vi säger så hörs vi nästa gång. Hej då! Wow. Fått lite mer avgasballage från D-design. Förra gången. Ja, vi fortsätter där vi slutade.